Här i V5 avdelning 3 är det dags för travrondens amatörmästare. Och denna veckan så har jag fått tag i Carina Junemark. Hur är läget? Allt är bra. Och idag startar Cover Guy som är en av dina hästar. Vad är det för typ av häst? Det är en väldigt snäll och okomplicerad häst. Det han har emot sig idag, det är ju spåret. Voltstart. Och det blir spår 2. Men jag har jobbets bästa amatörkusk, så jag hoppas på det bästa. Och hur är det att vara amatörtränare? Du har 2 hästar till antalet. Hur funkar det? Det funkar bra. Jag har 3 barn och 2 hästar och några ponnyer. Det funkar jättebra. Hjälps åt. Så att, har du börjat med, hur kom ni att ha ponnyhästar? Jag har barn som är intresserade, så att en liten flicka som hoppar. Så hon har en hopphäst och en liten annan ponny. Så det är en riktig hästfamilj? Ja, det kan man säga. Hur tycker du är att vara amatörtränare? Det är många som tycker att det är för dyrt och det är många som lägger av. Vad är det som får dig att fortsätta? Det är ju det att jag hade turen att få tag i en bra häst. Och jag har fått bra hjälp genom Jörgen och Sen. Och det driver ju en framåt. Och vad är det, liksom det roliga förutom framgångarna? För det är ju klart det är roligt att hästarna vinner. Men det måste finnas något annat som driver dig. Jag brinner för hästar. Jag älskar att hålla på med detta. Och köra, rida, se utvecklingen på hästen. Få en sån här häst som har då muskelproblem i ryggen. En avsliten muskel och inte kan trava. Och sen får igång honom genom ridningen. Och så går han som han gör. Det är en dröm som har gått i uppfyllelse. Och nu startar du travrondens amatörmästare. En serie som är till för amatörerna. Och det är en lång serie som kan man vinna den. Ska du starta Cavaray mycket ifall det passar att försöka bli amatörmästare i Påby? Absolut, jag tycker det är en kanonsatsning de har gjort här på HB. Så det kommer vi absolut att göra om det fungerar. Och hur tror du det går idag? Klarar han spåret, voltstart, så kommer han att vara bland de 3. Lycka till! Tack ska du ha!